aktive med marken TV og sådär. Ja, och man kan inte vara det. Det skulle vara lite vara sådär. Ja, man vet inte vilket som är det då. Ja, jaha, ja, det skulle vara med det. Aha, vilket som är det. Och det var det som tänkte det. Jag vet inte skulle vara med det. Men det skulle vara Huh?